Då är det alltså Nina Flack som inleder finalspelet. Och så ser det ut precis som det gjorde förra gången när hon inledde, att hon börjar lite halvdant sådär efter att ha slagit på väldigt bra uppvärmningslag. Ja, det gäller att inte vara feg någon gång. Det är lite fegt var vi detta, kan man säga, det till laget. Vi vågar inte riktigt. Men båda spelarna måste ha fått som de vill, eftersom Osko, som hade möjlighet att välja, återigen väljer att spela som nummer två. Mm. Och Nina, när hon valde att börja som nummer ett. Ja. Så det är väldigt och dessutom bra. Så spelar de träffas på träningar och så. De spelar för varsin klubb i Frölundahallen i Göteborg. Bergamon och Excalibur. Så att, och använder sig bland annat av samma tränare, Sten-Åke Nilsson. Tränar ju många av flickorna i Excalibur och är oftast nere från Eskilstuna och tränar Pergamon också. Nej, uppenbarligen inte. Det är viktigt att Nina kan hänga på lite grann här så vi får sätta lite press på oss. Men det är i alla fall en helt rätt final. Det är de här två som dominerar tävlingen. Osko och Nina har varit i toppen hela dagen. Ja, de var ju överlägsna detta två. Ja, Osko var inte bäst i första eller andra serien i morse. Men sedan ett par serier in i tävlingen så har han varit i toppen och Nina har legat tvåa i stort sett hela tiden. Aj då, aj då. Bra slag. Ska det se ut? Ja, om det finns de som påstår att för att spela bowling måste man vara stor, kraftig och stark, så är väl Nina Flack det verkliga beviset för att det inte är med sanningen överensstämmande. Nej, det är ju en tekniksport, så egentligen inte det råstyrkan som är det viktiga, utan det är ju egentligen tekniken. Men det ska ju sägas att det finns ju egentligen nästan ingen mig vetligt elitbowlare idag som inte är vältränad fysiskt också. Jag är fullständigt övertygad om att Nina är rätt vältränad i övrigt också. Och vi hade ju, det var ju faktiskt den andra i karriären bland alla våra mästarinnor på 80-talet. Så var ju den sista utav de fem som vann olika internationella mästerskap var ju Carina Eriksson, numera Westholm. Också liten och tunn jämfört med många av konkurrenterna. Men gud vilken fin sväng och snitt hon hade på att hantera klotet. Mm. Det var ett av de sämre slagen Oskar slagit idag tror jag, men det var ju bestrejken då. Ja, man har en känsla av att han spelar med lite större marginaler. Han, med den farten och den svungen han har så får han med sig lite bättre kanske än vad en del andra får. Ja, det är klart han får. Men å andra sidan så bryter ju hans boll väldigt tvärt. Och det gör ju också att själva strikefickan blir ju egentligen lite mindre i och med att den bryter den så tvärt. Så att det är mycket tack vare farten då, som man alltså, slipper att få stora hål egentligen. Jajamensan, den också. Ja, nu nästan han skämdes. Men vi ser, alltså så här är det. Efter två spelrutor, då har vi räknat in Ninas handicap, så leder alltså Osko med 60 mot 47, 13 poäng. Och så har han en dubbelstrike och Nina har en, men sätter Nina nu två så kan hon kanske äntligen sätta press på Osko, för det är det du tror att man måste göra för att han möjligen skulle kunna bli lite mer spänd. Ja, det är viktigt. Alltså, det spelar egentligen ingen vilken bowler det är. Alltså, sätter man press på någon så är ju chansen större att misslyckas. Det är bara så. Det går inte att komma ifrån.
Ja, hon gör i varje fall vad hon kan. Man brukar ofta säga det att man ska ju, alltså, en bobblare ska ofta förtjäna att vinna, och då måste man ju sätta press, för då måste den andra prestera bättre. Man ska inte ge bort någonting helt enkelt. Jag undrar just vad tävlingslaget... Nej, alltså, det här är någonting jag faktiskt under alla mina 30-40 år som bevakare av bowling aldrig har sett. En kägla som har snurrat så länge och inte ramlar. Ja. Ja, då får vi se då. Oskar ska fortsätta sin strikekanonad. Han har alltså nu slagit då 11, 15, 15 spelrutor har han avverkat. Ja, 10,5 kan man ju då säga, men han har 15 strike på 15 spelrutor. 16 slag. På 16 slag, ja. Och nu har han 16. Tyvärr har jag inte i min statistikpärm framme. Jag vet att vi hade någon som presterade två rätt fantastiska serier i en stegfinal för några år sedan på över 500 poäng. Men då vet jag också att den ena serien var på 279, men jag kommer dessvärre inte ihåg vad den andra var. Mm. Det kan förresten till och med ha varit Osko eller Lasse Lintelä när de möttes, för då vann Lintelä finalen med 267-266. Det kan ha varit vid det tillfället. Ja, sex raka. Ja, det är bra. Vad viktigt. Ja, det är ju faktiskt så att han hade inte den där seglen stått där och snurrat, så hade han inte varit så överlägsen just nu heller, för då hade Nina faktiskt haft 4 strike här, va? Ja. Och nu kan ni titta alltså att Nina har då efter 5 spelare ut så 116. Osko, han kommer att ha ungefär 150. Ja, det är inte slut än alltså. Nej då. Det räcker med en tomruta på Osko, men Nina bör ju fortsätta sträcka här. Ja, det är ju hon som helt plötsligt har all press på sig. Ja, det blir ju en omvänd press nu. Det skulle inte varit att Nina satte pressen på Osko, men nu har det blivit en omvänd press. Nu är det Nina som har pressen. Jag tvingar att sträcka här. Nu kommer inte upp tillräckligt, men det räckte ändå. Ja, det är härligt. Det är en riktigt bra final. Det var länge sedan vi hade något så här bra spel från båda spelarna. Ja, då ska du säga, så den här oljepatten då, som denna kallas skorpion, kallas det ändå, från PBA-toren. Och det är, jag tycker det är bra att vi har tagit in lite tuffare barnkonditioneringen än att ha de här högskåriga tävlingarna. Det är inte riktigt rättvist alla gånger, tycker jag. Det har ju varit så att resultaten i de här tävlingarna har gått i höjden på ett sätt som inte har varit bra. Och då har man ju, genom att skapa lite tuffare förhållanden, så ställer man också mer krav på spelarna. Mm. Ja, bra. Lite rundare, lite längre väg tog klot den här gången. Men återigen. Men inga käglor kvar. Nu är det alltså så att nu leder han med 34 poäng. Och då har båda två sträckar kvar i följd, och sen är det 3 rutor kvar. Mm. Inte sluten. Nej, det vet vi ju att det svänger så oerhört fort i bowling i slutet. Nu lämnade han 2 käglor. Ni ser att han bröt en lite längre till höger.